Nu har Smedjebackens kommun tagit beslut om sin budget för 2023. Vi ser att det kommer bli ett tuffare ekonomiskt läge för kommunen. Men tack vare att vi har en stark ekonomi i grunden kan vi ändå fortsätta att göra välfärdssatsningar. Vi har med i vår budget en fortsatt satsning på äldreomsorgen som innebär mer personal och utbildning för de som ännu inte är undersköterskor. Vi har med en satsning på grundskolan med 3 miljoner per år som ska hjälpa till för att alla elever i grundskolan ska nå godkända betyg när de går ut nian. Det finns i budgeten också en satsning på ökat vägunderhåll. Våra gator och vägar i den här kommunen har tyvärr ofta en dålig standard och därför behöver vi lägga mer pengar. Så det ligger ytterligare medel de kommande 3 åren för vägunderhåll. Vi har också en satsning på fritidsgårdsverksamheten i både Söderberke och Smedjebacken som möjliggör att fritidsgårdarna kan utöka sina öppettider och att fritidsgården i Smedjebacken dessutom kan flytta in i helt nya lokaler. Och den femte satsningen som jag vill berätta om, det handlar om lunchserveringen på Hedgården. Den har genomförts som ett försök under hösten och nu blir det permanent så att alla som är över 67 år ska kunna köpa sig en dagens lunch på Hedgården i Söderberke. Precis som man tidigare kunnat gjort här på Gläntan i Smedjebacken. Jag är väldigt stolt över att vi har en sån stark ekonomi i den här kommunen så att vi kan fortsätta utveckla vår kommun till en kommun med trygghet, engagemang och framtidstro.